Det här partiet bestämmer. Vi bestämmer. Vi bestämmer. Och mina vänner, vi bestämmer. Ja, Moderaterna. Ett stort tack till er för det mod ni visade som vågade förändra. Det är en god konjunktur. Nu kommer jobben. Nu kommer jobben. Nu kommer jobben. Jobben kommer. Jobb ska vara jobb. Nu kommer jobben. Det har vi ju hört förut. Långa år med Sahlin, Mona Sahlin och Persson. Jag tror att det är deras förtjänst. Vi, Moderaterna, har suttit ner och pratat med svenska folket. Vi, Moderaterna, tror på yrken med låg status. Låg statusjobb. Stressig tillvaro. Och jag är väldigt stolt att jag fick uppdraget att tillsammans med er våga och genomföra den förnyelsen. Dåliga arbetsgivare, skuldbeläggning, dåliga OB-ersättningar, inflation, överhettning. Vi, Moderaterna, gjorde någonting väldigt historiskt. Tack så mycket. Tack.